Har du också problem med halsbrännan? Prova Pepcid. En liten tablett som minskar produktionen av magsyra ända upp till 9 timmar, dag som natt. Pepcid, nu även som tuggtablett. Ursäkta att jag stör, men jag har en så jäkla bra idé. Jag reser ju mycket i jobbet och bokar hotell överallt i Sverige. Sådär. Och då tänkte jag, skulle man inte kunna samla alla hotell under ett och samma nummer? 020-99-99-99. Tänk er en handelsresande som flyger runt och säljer grejer. Vad säger du? Har ni inga rum ni heller? Eller ett rockband som ska på turné? Inte ett akkord förrän jag vet vad jag ska kvarta. Ring ett nummer och det fixar sig. Fiffigt va? Finns det redan? Oh, for fuck's sake. Fram till 31 mars kan du bli 50 000 kronor rikare när du köper chips från OLV. Vi har nämligen lagt en 10-lott i 250 000 av våra 200- och 300-gramspåsar. Köp chips nu. Imorgon går också bra. Jean, massage. Ja, tack. Nu kan alla handla aktier och fonder på nätet. Vi kallar det demokratisk kapitalism. Fy fan. Philips widescreen. Ett nytt sätt att se på TV. Ni har säkert sett mig föreslå några spännande och läckra sätt att servera Kellogg's Cornflakes på. Men Kellogg's har också själva kommit med några goda idéer. Så som Kellogg's Cornflakes med choklad och Kellogg's Cornflakes med jordnötter och honung. Vem har tid för rengöringslotion, ansiktsvatten och ögonmakeup remover? Nu finns Natusan pH 5,5 3-in-1 Cleansing Milk. Din hud blir ren, fräsch och fri från makeup med en enda lotion. 3-in-1 Cleansing Milk från Natusan pH 5,5.